Till lopp 5 V5-1. Distansen den är 2140 meter och voltstart. Loppet går program enligt och vi kommer att få 11 hästar till start. Ett. Två. Kör! Galopp för Triartic King, mellanhästar 2, Raiden Memphis 4, Grand Canyon Sisu. Där bakom 8, Queen of Chalka. 6, Tabasco Face utvändigt. 4, Grand Canyon Sisu har ledningen. I ryggen 2, Raiden Memphis, tredje 8, Queen of Chalka. Teran i andra spår, 6, Tabasco Face, 1, Divine League. Men det är 4, Grand Canyon Sisu som anför upp till 500 meter, kilometertiden 20,5. I ryggen 2, Raiden Memphis. Först i andra spår, 6 Tabasco Face har bjudit rygg till, 1 Divine League, 3 ytter, 9 Hazel Star. Invändigt som 3, 8 Queen of Chalka, 7 If I Ain't Got You, men som 4 på innen, 4 ytter, 11 Wimbledon. Längst bak 5 No One's Bitch, 10 Saint Luther King. Med 4, Grand Canyon Sisu i ledningen upp till varvning. Kilometertiden är 1.20. Leder här med ett drygt varv till mål. Utvändigt 6, Tabasco Face. Med på innerspår 2, Raiden Memphis. I andra spår 1, Divine League. 9, Hazel Star. Invändigt även 8, Queen of Chalka. 7, If I Ain't Got You. Bättre fart på tillställningen som har 800 meter till mål. Lopp 5, V5s första ut på långsidan. 4, Grand Canyon Sisu med 6, Tabasco Face på utsidan. 3, 2, Raiden Memphis. Där som 4, 1, Divine League. Ekipagen nu med 500 meter kvar in i svängen. Första 5 på slutrundan, 1.15. 4, Grand Canyon Sisu, längden där till utvändige, 6, Tabasco Face, 3, 2, Raiden Memphis. De är här i utgången av svängen, liten lucka just nu för ledande 4, Grand Canyon Sisu. 4, Grand Canyon Sisu, andra 6, Tabasco Face, 3, 2, Raiden Memphis. Oskar J. återigen, denna gång bakom 4, Grand Canyon Sisu. Med en slutrunda i underkant av en 16 så debuterar han på bästa vis, Grand Canyon Sisu. Tillsammans med Oscar G. som säger vad om dagens prestation? Ja, men den var härlig tycker jag. Han springer mest och kikar på inneplan och håller på och grejer. Men det känns som att det finns lite i honom och han är väldigt valpig och ofärdig. Men Rolf har gett oss tid här under sommaren och sagt att vi ska ta den tid vi vill ha, så att, det har vi gjort. Har han blivit vallack i din träning? Nej, han kom som vallack. Och det var tvunget kanske? Ja, det verkade så. Det lät så att det var gjort ganska tidigt. Vad känner du i honom?
Men han, vi har aldrig tryckt på riktigt sådär, utan kvalet är den enda gången han har fått springa på under 20 egentligen. Han gör det väldigt lätt allting och springer mest och tycker att det är superkul hela livet. Så att, ja, vi får väl se med vinterträning sen och sådär hur det blir när han ska börja tävla på riktigt. Så han får kanske starta på här lite pö om pö under hösten, eller hur blir det? Ja, jag vet inte. Vi har inte pratat så jättemycket om det, utan vi får känna hur det känns efter det här. Och planen är väl i alla fall att göra någon mer start. Och sen om det blir en eller om det blir tre eller vad det blir, det får vi se. Han verkar ju rätt så cool just nu i alla fall. Ja, han är väldigt härlig. Så att det är väldigt små bekymmer och väldigt mycket glädje att jobba med honom. Grattis, Oskar. Tack. Segerdefilering får vi av Grand Canyon Sisu och Oskar J. Andersson.